Helt plötsligt känns det som jag är tillbaka på hemkunskapen igen. Vi kan teama lite. Ja, jag tror vi får göra det. Tycker du har snålat lite här på sidan. Jag tycker jag är lite snål. Jag kommer att lägga på lite där. Hejsan YouTube! Välkommen till Steninge som ligger här på västkusten strax norr om Halmstad. Anis Don Demina och jag är ju ute på varsin Sverige-turné just nu och den här veckan ska det handla om mat. Varför har det vi äter så stor betydelse för hur vår planet mår? Det ska vi prata om idag och jag ska gå upp här till Steninge kuststation och få smaka massvis med planetsmart mat. Alltså mat som håller sig inom planetens gränser. Häng med! Ja, nu står jag här med Katarina Arvidsson på Steninge kuststation och vi ska göra planetsmart mat. Och det som gäller då, det är ju att man dels håller sig inom en klimatbudget och att man gör bra val för naturen när man väljer råvaror. Så vad ska vi börja med, Katarina? Jo, men vi ska börja med vår frukost som ju vi kör som en 3-rätters frukost numera. Vi finns ju i Halland, så vi vill ju gärna använda det som är särskilt för Halland och som är såklart producerat här också. Havre, lilla mackan här som är hembakt. Och det är en havrebaguette. Och sen har vi grönkålen då också som nästan är som Hallands nationalgrönsak får man väl ändå säga då. Och den är då förvandlad till en härlig smoothie där. Havtorn glömde jag faktiskt att nämna då. Det är en liten havtornskräm i den här så kallade overnight oatsen. Så det är en liten klick yoghurt som också är blandad med då havregryn. Och så har vi då gjort en egen hemgjord liten kräm på havtorn som också är ett jättegott och nyttigt bär. Du har ju flyttat utomhus nu och fått lite gröt på tallriken. Berätta, vad finns det i den här gröten? Ja, det är ju en gröt som man gör på havrekross. Och den här havrekrossen är väldigt fin, den är obehandlad. Och den ger därmed en mycket krämigare och finare gröt tycker vi i alla fall. Och det är ju min sambo egentligen som är grötexperten, det är han som har kokat den här. Han har ju vunnit VM 2 gånger i grötkokning. Havre är ju ett sädesslag som är otroligt bra värden på för planeten. Det är sånt som vi åt förr i tiden mycket utav. Då kommer det den sista lilla frukostdesserten och det är en liten portion veganska plättar. Men nu så har vi riktiga godsaker framför oss. Det här är det sista steget i frukosten. Ja, precis. Du får smaka. Verkligen. Ska jag dyka in direkt. Så varför ska vi äta planetsmart mat egentligen? Jo, om du vill minska din påverkan på klimatet så är det viktigt att veta att 1/4 av ditt klimatutsläpp som individ kommer ifrån det du äter. 1/4. Så om vi kan äta inom en klimatbudget så kan vi faktiskt göra ganska stor skillnad för klimatet. Och sen så är det här med naturen och den biologiska mångfalden som det heter. Vi vill ju äta mat som inte skadar naturen eller utrotar arter. Vi vill göra bra val för naturen, som till exempel svenskt naturbeteskött eller ekologiska grönsaker. Och tillsammans så blir det här planetsmart mat. Alltså mat som håller sig inom planetens gränser. All right, Katarina, äntligen. Nu är vi på plats i köket. Vad ska vi laga för någonting? Jo, men vi ska göra 2 rätter som är One Planet Plate-certifierade och vi ska börja med lite rolig pizza. Du kan börja pensla den med lite kallpressad rapsolja.
Just det var den här lokala rapsoljan. Jajamän, absolut. Den är fantastiskt fin och god. Ja. Och sen uppe på det så småningom då så ska det ju komma den här lilla goda röran på vita bönor och persilja. Jag kan lägga på det direkt här, fast det kan du är göra. alldeles glansigt. Ja, det kan du göra. Gud, jag kladdar så gott det går. Hur tjockt ska man ha då? Ja, men det där ser bra ut tycker jag. Helt plötsligt känns det som jag är tillbaka på hemkunskapen vi kan igen. sima lite. Ja, jag tror vi får göra det. Ja, men då kan du fortsätta att lägga på den härliga nykokta gulbetan där som ska strösslas över på lite som du känner för. Både bönor och baljväxter har ju otroligt låg klimatpåverkan. Så de är ju alltid jättebra. Och rotfrukter då som gulbeta är, det är också en toppenprodukt att använda. Potatis är jättebra. Du kan ta lite till. Kan jag ta lite till? Ja. Det kommer vara hungriga personer här som vi ska mata med de goda rätterna sen. Ostronskivling som odlas på en gård som bara ligger några kilometer bort här och den är både krav- och ekoodlad. Så lägger du på den i ett snyggt lager där uppe också. Ja. Varför känns det här så viktigt för dig? Jag har ju tillbringat alla mina somrar här sedan jag var liten och jag kan ju se till exempel i havet att det förändras så otroligt mycket. Vissa fiskar som min pappa alltid fiskade finns inte kvar längre. Alltså, vi måste verkligen vara snälla mot vår planet och jag vill också vara med och lämna över någonting som jag kan känna är fint och bra till nästa generation. Ska vi ha något mer på pizzan här nu? Ja, vi ska ha. Titta. Yes. Då strösslar jag på lite soloskärnor. Du har snålat lite här på sidan. Tycker jag är lite snålt. Jag kommer att lägga på lite där. Runt omkring. Då snålar jag inte med soloskärnorna heller. Nej, då. precis. Det kan du med gott samvete lägga på det där. Ja, men då ska de här in i ugnen i 12 minuter ungefär. Och under tiden så kan vi gå vidare med en havreotto. Och det är typ som en risotto, fast man istället för riset så använder man då havre. För ris är ju i och för sig jättegott och trevligt, men det blir inte så klimatsmart med ris. Havren däremot är klimatsmartare, så man får ju ett mycket bättre klimatavtryck om man använder havre istället. Hej! Här kommer jag med godsaker. En liten pizza. Där. Anna-Maria ska få en också. Det var väldigt oartigt av mig. Varsågod. Varsågod. Men om alla skulle äta en rätt som har det här ganska låga klimatavtrycket varje dag till både lunch och middag, då skulle vi kunna klara de utsläppsnivåer som vi tänkte att vi ska hålla enligt Parisavtalet. Och sen känns det ju så bra i hjärtat att faktiskt få supporta your local planet lite mer genomtänkt. Vi var ju först ut med detta i hela Halland och det är ju jättespännande. Och nu har vi fler företag som kommer komma in och faktiskt servera just en One Planet Play. Och vi vill ju att det ska vara enkelt för kaféer och restauranger. Och därför är vi väldigt stolta för det här samarbetet vi har nu. Det är så vi gör skillnad. Nu gör det enkelt för alla att använda. Hoppas du har lärt dig någonting nytt idag och blivit inspirerad. Om du är nyfiken på att testa WWFs koncept One Planet Plate som Katarina har utgått ifrån idag när hon har gjort planetsmart mat, så finns det flera bra länkar nere i beskrivningen. Bland annat till en riktigt bra receptbank. Nästa vecka är Anis i Sigtuna och jag ska fortsätta till Skåne. Där ska det bland annat handla om kanelbullar. Missa inte det. Vi ses då!